todo. ¡Ya! Okej, först och främst vill jag, Stefan Jonasson som jag heter och har den äran att få jobba på AIK fotboll, önska er allihopa en riktigt god jul. Det vi ska göra idag det är att bara egentligen använda och sprida massor med glädje och kärlek. Vi kommer ha vissa positioner, Daniel kommer att gå igenom det snart. Men jag ville mera bara säga ett stort jättetack till er. Nu på förmiddagen så har vi riggat hela lokalen här på O'Learys i Mall of Scandinavia. Vi har AIK-fierat lokalen här ute som vi ser och nu inväntar vi på att våra gäster ska dyka upp. Jag tycker det här initiativet är jättefint som de gör tillsammans. Julen är inte bara glädje för alla, särskilt eventuellt utsatta ungdomar. Och att då AIK som klubb kan göra det här tycker jag visar på den styrkan som finns i klubben. Så jag tycker det här är otroligt fint. Jag hoppas att det kommer leva vidare i många år framöver också. Då tänkte jag välkomna er till julafton med AIK. Vi börjar med Dick. Det är ett fantastiskt engagemang, initiativ. Våra sponsorer, medlemmar, supportrar som har ställt upp. Vill du titta här så börjar vi med ett litet godisbord från Tifen. Vi kliver fram. Och där har vi julgranen med idag cirka 400 julklappar. Som sagt, jag har sagt det tidigare, det är över 400 julklappar, men jag skulle vilja rikta ett stort tack till våra sponsorer, allihopa. Det finns ingen sponsor som inte har hört av sig som vi har runt oss idag som inte vill hjälpa till och det har även kommit utifrån. Bakom oss så ser vi både EA Sports som har varit här med FIFA. Vi har arenan Stockholm Live som har ställt upp helhjärtat och alla våra sponsorer där vi också, Volkswagen Stockholm som har gått in och skänkt med fotbollar. Och många, många mer, jag kan inte nämna allihopa för då får jag nog stå här och prata en halvtimme. Det ska vi inte göra för nu ska vi ut och fira julafton med alla barn. Nu är vi på O'Learys. Julafton 2017. Och som ni kan se så har vi en jättefin julgran. Massor med julklappar som ska delas ut. Och en otroligt god buffé som ska intas med alla. Så det här... Ja, det känns grymt att få vara med om det här. Det är en ynnest. Jag har min familj här och vi tycker det är så jätteroligt att kunna hjälpa till med det vi ska göra. Så att det är otroligt. När jag fick höra talas om det här genom Stefan Jonasson så var det självklart att ställa upp. Alltså det var såna här initiativ. Det är så fint och det finns alldeles för lite såna här i dagens samhälle. Så när AIK tar fram det här då värmer det bröstet. Alltså då ser man vilken stor familj vi är som kan genomföra det här. Och de som drog igång har gjort ett jättejobb och vi andra har försökt att hjälpa till så mycket vi kan. Då, så att det här ska bli grymt. Och få vara med. Samma sak för dig Bengt, om du vill hänga av dig så har vi kontakt i den sociala som är framme. Vi blev besökta av Stefan som kom och ville presentera ett förslag för några månader sedan. Och redan från första dagen tyckte vi att det var en jäkla kul idé. Det var aldrig någon tvekan om att vi skulle gå in och öppna upp vår restaurang för en sån här fin grej. Sen den dagen så har planeringen varit igång. Vi har en fantastisk restaurangchef här på O'Learys, Dick, som tillsammans med Stefan och flertalet andra från AIK
har haft veckomöten och planerat under lång tid. Idag är det julafton, vi står här och ska leverera. Och det känns fantastiskt. Jag är här, jag har min son här, jag har min mamma här. Jag vet att det är flera andra som har sina familjer med sig. När vi fick frågan från Stefan som ni sa på intervjun där så det fanns ju aldrig en tvekan. Alltså, jag tänkte så jag innan jag hade pratat med de som äger stället. Det här är någonting vi vill göra. Jag vill det här direkt. Jag känner det här, det ger mig gåshud bara tänka tanke på att kunna ge tillbaka så på sättet vi gör. Vi ser ju fin lokalen är här och när alla parter nu gör det här, Maskrosbarn, AIK fotboll och lärare, så jobbar tillsammans och alla andra sponsorer och ja, enskilda individer som ställer upp. Alltså det värmer i hjärtat, det är inte bara som AIK-supporter utan det värmer också som person. Alltså man växer verkligen. Det här är riktigt stort och jag känner en riktig ödmjukhet och en tacksamhet att göra det här. Och som O'Larrys själva, alla vi ser jättepositivt på att bara göra. Det är ingenting vi känner att vi behöver dra något stort över. Det här kommer vi fortsätta med. Om AIK vill göra det så kommer vi göra varje år med dem. Jag tycker det är jättekul. Ja, men det är ett otroligt fint initiativ måste jag säga av AIK. Och det var en självklarhet när jag såg i mejlutskicket att vara här denna dag. Det är kul att vi kan liksom tillsammans göra julen bra för alla. Det visar ju en enorm styrka som sitter i den här klubben och engagemang. Och det är otroligt. Kan man göra någonting för att glädja några barn så är vi gärna här och gör det. Vi har ju skänkt från sporten har vi skänkt lite kläder bland annat Rickard Norlings kostymuppsättning här genom åren. Så att vi hoppas att det kommer till pass. Ska vi ta en titt på vad det är vi kommer att erbjuda här på plats idag. Och vi börjar givetvis med vår spelhörna som vi håller på att rodda upp. Här har arenan tillsammans med EA Sport erbjudit att barnen ska kunna spela FIFA. Så att här har vi en liten spelhörna som vi håller på att rodda upp. Otroligt roligt att företag ställer upp och bjuder på sådana saker och är hjälpsamma. Otroligt kul. Så ett jättestort tack till alla inblandade. Vidare så kommer man in här i Harvard Hall på O'Larrys. Där vi då har dukat upp med lite godis och självklart är ju Gnagis med på plats. Så att det blir en bra start med lite godis. Man blir alltid glad när godis är med i bilden. Sen har vi då underbara personalen och som har pyntat hela stället på ett föredömligt sätt. Och sist men inte minst då så har vi då höjdpunkten på dagen. Och det är ju efter Kalanka när jultomten kommer och fantastiska donationer i form av dessa julklappar som barnen och ungdomarna kommer få. Så att det kommer bli en fantastisk dag och alla kommer gå härifrån med ett brett leende och vi är oerhört tacksamma för alla som har ställt upp och bidragit till detta event. Fantastiskt och både kul liksom för de barnen som får vara med på det men även kul för alla runt omkring som ser att det finns så mycket positiva grejer inom AIK också. Så. Jag är här för att min mamma hade sett det här AIK-initiativet och hon tyckte det var så fint så hon köpte några chokladaskar och så ville hon att jag skulle lämna över dem. Och sen kan jag också lägga till att jag har stått och sålt bingolotter i ICA Maxi i Solna Business Park och då är det flera som har kommit fram och berömt det här initiativet så att det är jättebra. Jag heter Denise Madsen och jag är grundare av Maskrosbarn. Och vi är ju här idag på julafton på O'Larrys tillsammans med AIK med våra barn som är på jullovsläger hos oss. Och det är superkul för oss för det är jättemånga barn som är hos oss för att de kanske inte kan vara hemma för att det dricks extra mycket eller det att man mår mycket sämre under julen och då är det viktigt för oss att ge dem en trygg plats. Och det är så himla fint att vi kan vara här och få ge dem även ett fantastiskt julbord. Och det betyder jättemycket för oss och våra barn att
att andra uppmärksammar dem och vill hjälpa till och vill ge av sig själva. Jag är taggad på dagen. Vi vet inte exakt allt som ska hända. Vi vet att vi ska äta nu. Det var ett jättestort, fantastiskt julbord. Och sen vet jag att det är någon typ av efterrättsbuffé som jag tror kommer vara populärast. Sen kommer vi få se lite uppträdanden och kolla på Kalle Anka tillsammans. Jag hörde många av barnen jubla när de hörde det. Och sen så tror jag att det blir lite julklappsutdelning. Så jag är taggad och jag tror att kidsen är supertaggade också. Så det känns som en bra dag, bra upplägg. Kära sällskap, jag ska presentera mig själv. Jag heter Stefan Jonasson och jag har den stora äran att få jobba för AIK fotboll. Det här är första året vi i AIK anordnar julafton för alla. Och jag vill från hela mitt hjärta säga att ni är varmt välkomna. Jag vill självklart önska en god jul och säga till er att här inne idag så ska vi bara ha massor med kärlek. Vi ska äta gott. Vi hoppas få tomten hit med lite julklappar. Så varmt välkomna och god jul.